Horade var okej. Ja, jag horade. Jag ska bara reta smäll. Skjuta lite på ja, lite bara. Ja, missa, bara missa. Nej men oj. Så. Nej, du tar med honom eller något. Vad ska jag göra? Jag tog den. Ja. Men jag svänga. Hur dog du? Nej, jag rockar han, kolla. Bang, rockar. Åh. Oh. Nej! Plocka upp dig. Stäng inte ena att det är... Fort, fort, fort. Stäng inte ena att det är så ska jag vara här. Ja. Så tills ingen kommer in idag. Där är en person. Han ska dö va? Nej, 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 nej. Oj, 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 Base Raper, get out! Get out! Alltså, ja, hälsa på honom bara. Hallå? Hallå? Men nej, tog jag också. Åh, vadå? Hälsa på honom också. Det är till! Det är till! Ja! Alltså, ska jag säga hej kan? Oh, bang! Hallå på dig! Hur mår du? Har inte märkt att jag stod där i kompisen bakom. Det ska jag inte gjort det så fort. Han har märkt ingenting. Det var klonk bara. Och så är det inte Skypes fel, herregud. Typical mamma. Vad är så bra? Va? Bang. Åh, Victor, du säger det.